Komikerparet Stefan och Christer ser till att skämten haglar i komediserien Full frys, som ni ser här i TV4 måndagkvällar klockan 8. Men denna onsdag gästar de programmet Matmakarna för att tävla i konsten att laga mat. Ja, det brukar ju hallänningar vara bra på. Men huruvida Stefan och Christer bemästrar konsten, det överlåter jag till kocken Anders Dahlbom att ta reda på.